Hej och välkommen tillbaka. I förra videon pratade vi om vad frontend och backend är och hur de kommunicerar med varandra. Så i den här videon ska vi installera Node.js och skapa vårt allra första projekt samt bygga en egen webbserver med Express. Så oroa dig inte om du aldrig har gjort det här tidigare. Jag kommer att förklara allt steg för steg. Hur du ska gå det till. Innan vi kan börja programmera behöver vi några verktyg. Det första vi behöver göra Node.js. Node.js gör det möjligt att köra JavaScript utanför webbläsaren. Det är alltså det som gör att vi kan bygga en backend med JavaScript. Det andra vi behöver ju är en kodredigerare. Jag kommer att använda Visual Studio Code eller VS Code som de flesta säger ju. Om du redan har ju Node.js och VS Code installerat kan du hoppa vidare. Annars visar jag hur du gör steg för steg. Så häng med. Vi ska ladda ner Node.js och fortsätta att bygga våra webbserver och Express-app. Så för att ladda ner Node.js öppna er browser och skriver Node.js här. Som ni ser, ja, jag har ju den här uppe redan färdig och skrivit. Så här vi öppnar ju Node.js som ni ser. Tryck Node.js. Och här har vi den här. Här trycker vi den här. Node.js har ju två versioner. En som heter ju LTS och en som heter ju Carrot. Jag rekommenderar alltid LTS-versionen eftersom den är stabil och används av de flesta företag. Så ladda ner den och installera precis som vilket program som helst. Så vi trycker det här. Installera. Eller ladda ner först. Sen vi öppnar filen. Och vi väntar ju. Tills det här dyker upp igen. Sen vi trycker next och installera den. Det tar ju några minuter. Så trycker den här. Acceptera. Ändra ingenting här. Next. Next igen. Så som jag sa, ändra ingenting. Bara gå vidare och tryck på install. Här också, ja, då tillåter att den alltså installeras på din enhet. Så. Trycker så här. Så hoppas att ni laddar ner den här. Så jag tar ju en paus här och återkommer och visar hur det ska ni testa om det är nedladdat eller inte. Så vi ses snart igen. Som ni ser, nu är det installerat och klart. Och här trycker man finish eller avsluta. Som ni ser, det är installerat. Om ni har inte lyckats installera eller det strular eller krånglar med installationen, ni får skriva i kommentaret och berätta vad som händer så jag kommer att hjälpa er och svara på era meddelanden. Så för att testa den här så vi öppnar ju våra VS-kod för att kolla vad det är ju version som vi har laddat ner. Så här vi öppnar ju den där. Det är ju Visual Studio Code eller VC-kod som de flesta säger. Som ni ser, här har vi det där fil så, och om ni tycker det här så det står det terminal, ny terminal. Här är terminal och så jag har ju en map som är ju redan importerad så den heter ju Backend. Så det beror på vad ni har ju för map i era terminal eller importerat i Visual Code så det kan heta något annat. Men jag har döpt till Backend som ni ser. Och för att kolla vad det är för Node-version har vi så vi skriver Node här. Binder steg v och kollar vad vi har för version. Ja, förlåt, jag skriver Node här så vi rättar vi den där. Node
och så v. Så vi ser ju 24.18 och 0 som vi tänkte göra det. Som ni ser, det är ju det här. Den är ju 24.18. Så det är då rätt version. Som ni ser i det där. Och sen vi går tillbaka till virskod. Och vi kollar ju på om du har en annan version. Det kan vara lite, alltså titta på den här videon lite senare. Det kan vara nya versioner som ni har ju laddat ner. Så länge det är ju LTS-versionen. Det kan vara den här 26 eller det kan vara 28, vilket som helst. Så det är ju rätt. Så oroa er inte för er för den här. Oroa inte er för det här. Så det kan vara rätt det här. Sen vi kollar ju på modul. Vad har vi för version där? npm. Och så vi skriver ju det. Som vi ser, där har vi den. Det är ju 11.4.2. Versionen är ju den, så det är ju den senaste versionen som vi har ju laddat ner. Som ni ser. Så. Och nu är det dags att skriva och ladda ner några paket. Eller vissa andra som för att det skulle fungera. Som ni ser, jag har ju döpt till Backend. Om man klickar där så det ser vi här. Och det allra första som vi ska göra i terminalen. Nu skriver vi ju npm init y så den här kommandon skapar ju en fil som heter ju package.json. Så och det här kommer att visa ju vad vi har gjort. Det här sparas information om projekten och vilka paket vi installerar. Och när vi installerar andra paketet i den här filen, det kommer att synas här. Så det här är ju min map namn, Backend, som här. Som är här. Och det här är ju package.json. Den som heter ju. Så ni får ladda ner den där också. Och en andra bibliotek som vi ska ladda ner, eller paket vi ska ladda ner, det är ju Express. Nu ska vi installera våra första paket som heter ju Express. Så vi skriver ju npm install Express. Och så enter. Och så när man laddar ner Express, så när du laddat Express, du kommer också få en fil som heter ju package.json. Och de här filerna skapas automatiskt. Du behöver inte röra dem. Och som ni ser här, vi har adderat 67 package i den här servern eller i programmet som vi har laddat ner som Express. Jag tänker ju så här är ju package.json. Jag ska bara dra ner det här. Som ni ser, här är ju Backend. Det är våra mapnamn. Version. Så det finns alltid mycket att kolla och gå igenom den där. Men rör inte de där och ändra ingenting här. Annars det kommer inte programmet eller servern som vi ska bygga kommer att fungera. Så rör inget den här. Och om ni är ju nyfiken, ni kan kolla igenom den här, vad det är ju för filerna. Det finns mycket att utforska här. Om ni är ju sugen på den där. Annars rör inget av dem där. Det är ju de här filerna som automatiskt skapas för att det ska vara server skapas och vi köra den där med Express. Så här. Och nu ska vi skapa en ny fil och döper den till server.js. Det här kommer att bli hjärtat i vår backend. Nu börjar vi skriva vår första kod också. Men först och främst vi börjar skapa våra fil här. Så man öppnar den här och så här trycker vi plus och vi skriver ju, vi skapar ju våra fil som heter server
skriver server.js, enter. Jag ska dra ner den här igen. Och här vi kommer att skriva eller importera Express först och främst. Så vi skriver så här. Import Express så här först vi importerar Express för att bygga våra server. Sedan vi skapar ju själva appen som vi skriver ju så här. Och glöm inte semikolon. Vi skriver ju konst app Express. Så. Och vi skriver så här. Enter igen. Nu har vi skapat vår server, men den gör fortfarande ingenting. För att vi måste skriva några raderkoder igen för att det skulle fungera. Och den första som vi ska göra det är rad. Så nu ska vi tala om vad servern ska göra när någon söker den. Så vi börjar skriva våra första rad, eller endpoint som vissa kallar ju. Som ni ser, vi kommer att skriva som det här appen som vi har skapat redan. Som ni ser, konstapp. Och vi börjar skriva här app get. Och den här är ju appen, det är ju den där som vi anropar ju här. Och det är get som vi skulle skriva. Den här snedstreken, det betyder ju startsidan. Och alltid när du går i startsidan så med den här snedstreken så du går ju direkt där. Sen vi importerar eller skriver några rader till här. Det första vi ska göra rec. Det är ju request. Response. Så skapar ju våra funktion. Och nu vi ska ta förfrågan. Här vi kollar ju vad förfrågan kan det vara. Sen vi skriver svaret. Vad kan det vara svaret då? Sen vi skriver ju res här. Res är ju den här som vi skrivit. Sen skriver vi till exempel hej från första server. Så. Och så vi glömmer inte semikolon här igen. Och där också vi vill ha. Och vi sparar ju. Ni får alltid spara den här, den sparas inte automatiskt. Så ni måste själv spara den där med Ctrl och S, så den sparas ju. Annars det kommer inte programmera köras. Så vi måste alltid göra den där. Och det här kan se lite konstigt ut första gången. Men vi tar det lugnt. Så själva appget, alltså den här appget, betyder när någon besöker den här adressen. Med snedstreck som jag sa tidigare, det är ju snedstrecket betyder startsidan. Rec är ju request, det är förfrågan som kommer ju. Och, när vi går i den här så vi får ju skicka tillbaka svar. Och det är ju den här som skickas tillbaka. Sen om vi tänker så här, så för att vi skulle starta våra server så vi måste skriva några rader till och vi säger till var ska den här köras. Den här servern vi kommer att köra på våra egna dator. Och vi säger till servern vilken port ska användas. Då vi skriver det så här. Vi skriver ju app listen
3000. Det är 3000, det är standard som de flesta alltid skriver ju. Och här vi skriver ju ut också på terminalen för att kontrollera den där. Så här vi skriver ju server körs på HTTP localhost 3000. Localhost, det som jag sa, det kör ju på era egna dator, så det går inte direkt på internet, så ni vet om den där. Och spara, om ni har inte sparat, vi sparar filen och vi scrollar ner lite här. Vi skriver ju Node, det är ju som vi använder ju, och vi anropar våra filnamnet ju heter server JS som ni vet här, och trycker enter. Det verkar ju något här nu som går inte som det ska. Aha, import kan som outside the modul. Just det. Det här jag har glömt att ändra. Jag sa att ni får inte röra den här package.json. Men eftersom vi använder ju import här, så vi måste ändra den där command.js. Den här command.js vi ska ändra till modul för att det skulle fungera. Ni ser, den ska ändras till modul. Annars det kommer inte bara fungera. Import är den nya versionen som ska man importera. Förut används annan version som heter ju konst express, eller skriver man så här, konst express require express. Men här det är ju modernare och alla skriver ju så här, import express från express, som ni vet. Så vi testar igen och starta och kolla om det server fungerar. Så vi skriver ju Node.js här. Node server JS. Kolla, det funkar ju. Som ni ser, vi har ju sagt till att appläsaren och så konsol-log, det är ju den här som vi ska skriva ut här. Och så om vi klickar på den där, så det skulle visas den här, eftersom vi går till startsidan, som vi har nämnt, startsidan. Och den skickar ju tillbaka den här svaret. Så vi ska testa om det funkar ju. Så klickar jag på den där, som ni ser. Hej, från min första server. Som ni ser. Och det är ju den här som har skickats tillbaka. Och men förut localhost visades inte, alltså här visades inte direkt på själva Visual Studio Code, men de har lagt till, eller de har utvecklat, så du behöver inte gå till browser, och den visas ju på själva Visual Studio Code, vilket det är ju bra. Så det här är ju den, så låt oss titta på vad som händer bakom poliserna. När man skriver localhost 3000 eller trycker på den där, klickar ju på den där, skickar webbläsaren en fråga till våra server. Som jag sa, här vi klickar ju, vi ska hämta data. Vi klickar att jag vill ha data. Och när vi klickar till servern säger ja, någon besöker startsidan, eller ja, vill ha den här informationen. Sedan koden körs. Och vad vill ha för informationen? Startsidan visar ju vad då? Endast den här. Sen när vi servern fick förfrågan, så skickas tillbaka den här. Den visar ju så här.
Det är precis som en backend fungerar. Det tar emot en request, gör någonting och skickar tillbaka ett svar. Så det är lite kort beskrivning om vad backend gör och hur det fungerar. Så hoppas att ni hängde med, annars ni får gå tillbaka och titta igen vad vi har gjort, hur det fungerar. Så ni kommer att säkert att hänga med till slut. Men det kan vara lite för mycket information. Så var inte orolig för det. Det kommer att sitta. Det är bara att gå tillbaka, stoppa videon, gå tillbaka och titta igen på den där. Så det kommer att ni hänga med. Och localhost som jag nämnde, det betyder att köra på egen dator. Egentligen det är ju betyder ju egentligen min egen dator. Så istället för att servern ligger ute på internet, kör den bara på din egen dator. Så vi ska kolla vad vi har ju lärt oss idag. En sammanfattning. I den här videon har vi installerat Node.js, installerat Express, skapat vår första projekt, skrivit vår första route, startat en server, förstått vad request och response betyder. Så du har byggt din första backend. Och i nästa video ska vi prata om lite om HTTP och lära oss get och andra route som vi kommer att använda som post, put och delete. Och hoppas att ni njuter av videon. Om det är ju något konstigt eller krånglar så ni får jättegärna skriva i kommentaren och jag kommer att svara på era frågor. Tack så länge. Hej då!